Hej, jag är ledsen att jag ser, men jag hade ett promenadmöte på vägen hit som drog ut lite grann på tiden. Men det här blir perfekt break för att återställa vätskebalansen och blodsockret innan jag ska tillbaka till kontoret. En blodigbiff. Vad har ni på fat? Jag föredrar egentligen flaskor, men jag försöker undvika det nu för att spara på glas. Inte på grund av miljön, även om det är också politiskt korrekt och passar bra in i min och våra miljöpolicy. Men vänta, låt mig förekomma dig. Visst, det går ju att återvinna, men kiseldioxiden urlakas ju vid processen. Om den i sin del skulle användas i processorer som du och jag och vi använder, då kan ju det påverka världsekonomin i en negativ riktning. Och det vill man inte vara med om, nej gud förbjuder, om han nu finns, eller hon eller den, eller det. Kul att du ringde förresten. Jag har förresten alltid handsfree nu för tiden. Inte på grund av strålningsrisken, men för att vinstmaximera tiden, måste jag säga. Jag vet att det är en klyscha, men tid är pengar och pengar är tryggare och trygghet ger stabilitet på börsen, och börsen är det som driver samhället framåt. Hej Liselott! Nej, men lägg honom på förmiddagen istället. Han är alltid så trött och däs på eftermiddagen. Nej, det gäller inte min barnflicka, det är inte mitt barn. Jag har ingen del än, även om det kommer vara trevligt. Det gäller en ganska fet kund som, ja, han blir alltså trött och däs på eftermiddagen när han träffar honom. Jag vill gärna omge mig med alerta människor, då måste man även ta hänsyn till BMI. Nej, blodigare. Jag ska förresten försöka hinna med ett 10 minuters koncentrationsspinning på vägen tillbaka också. Fast nu tog jag en öl eller skata av. Fast jag tror att hon förstod att jag menade lättöl. Men det syns ju att jag tränar, att jag inte dricker alls så mycket. Perfekt med en powernap som ger precis lagom många jol för att åka med kapitalomsättningshastigheten under eftermiddagen och se till att dagens balansräkning slutar på plus. Nej, men nu måste jag verkligen kira. Hej!